Vad gör en barnmorska? Du kan komma till mig om du har smärta i underlivet eller besvär med menstruationen. Du kan få ett dagen efter piller. Vi pratar om preventivmedel och jag tipsar om vad som kan passa och inte passa och varför i så fall. Du kanske också behöver testa dig för könssjukdomar. Det kan vara så att man har lite frågor om att det inte brukar se ut som det gör, eller det kanske luktar ibland som man inte är van vid. Det kan vara att man behöver titta på flytningar. Har du utslag på könet så kan vi behöva titta på det med. Ibland behöver man göra en inre undersökning och då får man förklara vad det är man gör. Ibland är det bara på utsidan man behöver titta för att se om det är något som avviker. Då, om man vill, så kan man få en handduk och ha över sig. Och så brukar man få lägga upp benen här. Barnmorskan brukar vara på andra sidan. Vill man ha med en kompis så kan den sitta med här på pallen och hålla handen. Gör det ont att bli undersökt i snippan? Det ska inte göra ont, utan det är väldigt viktigt för oss att man tar det försiktigt. Går det inte att slappna av så får man avbryta. Vad kan jag som har en penis få hjälp med? Om man har en snopp så har man också frågor. En del kommer och vill prata om tidig utlösning, prata om sex och hur det känns med penisen under en sexuell kontakt. Man kan också ha frågor om förhuden. Man har frågor om storlek, utslag, eller man ibland bara vill göra en undersökning för att se så att allt ser ut som det ska. Vem kan gå till en barnmorska? Alla kan komma, oavsett kön. Tjejer, killar, icke-binära. Ungdomsmottagningen träffar ungdomar mellan 13 och 25 och det är väldigt mycket som händer mellan de åldrarna. Många försöker hitta sig själva, vem är jag och livet, kroppen, identiteten. Många gånger behöver man ha någon att prata med det här om. Hur kan det här påverka mig och hur kan jag söka svar på de frågor jag har kring det? Vad är det bästa med ditt jobb? Det är att få träffa ungdomar och hjälpa dem hitta sig själva och guida dem i livet och få dem att stå för det de tror på och vill vara. Oavsett om de tycker att det avviker från samhällets normer. Och använda oss och ta den hjälpen vi kan erbjuda.